Och på den åttonde dagen såg Gud ner över Göteborg och sade: jag behöver något som folket kan älska. Så Gud skapade änglarna. Gud sa: jag behöver människor som är villiga att varje dag gå upp för gryningen, träna anfalls- och försvarsspel, köra fysisk kondition och teknik resten av dagen, träna ännu mer, äta kvällsmat och sedan packa väskan och ställa klockan inför nästa tidiga morgon. Så Gud skapade änglarna. Gud sa: jag behöver ett lag som kan svälja skammen från föregående säsong, torka ögonen och säga: den här säsongen, då jävlar krigar vi för våra färger. Jag behöver människor som har längtan i bröstet, som ryser när körsången ljuder på Gamla Ullevi, som tillsammans kan ena en stad och bara se saker i blått eller vitt, och som oavsett vinst eller förlust börjar om dagen därpå, och sedan när fötterna slutat ömma och mjölksyran har lagt sig står mer redo än någonsin att vinna nästa match. Så Gud skapade änglarna. Gud sade: jag behöver stolta supporters som är högljudda nog att tysta bönder, boskap och simpla gnagare, men ödmjuka nog att inte gotta sig åt andras nederlag såvida det inte är derby, och som älskar sitt lag varje sekund till och med när natten är som mörkast. Så Gud skapade änglarna. Det måste vara en förening med passion och kamratskap inbyggt i sitt DNA. Spelare som kan driva, passa, nicka, dribbla, lobba, trixa och finta och kontra och skruva en hörna och klacka in bollar. Och supportrar som alltid står upp för sin klubb och drömmer om att föra gemenskapens starka band i arv. Som skrattande suckar av lättnad och redan svarar med ett leende när deras barn för första gången säger: jag håller också på Blåvitt. Så Gud skapade änglarna.